Hej allihopa, hör ni mig? Hjärtligt välkomna till Science Fiction-bokhandeln och till den här signeringen av Eld, uppföljaren till cirkeln, som i veckan blev, var det i veckan eller var det veckan förra? Det blev utsett till årets ungdomsbok 2011. Stort grattis till det. Vi välkomnar författarna Sara Tajmark-Eldgren och Mats Strandberg. Hjärtligt välkomna hit, det är alltid roligt när ni kommer hit. Tack så mycket. Hej, hej. Jag har lite ont i halsen så jag tänkte oprata. Jag pratar för båda. Sara är bådas språklärare. Vad trevligt. Vi tänkte bara börja med några korta frågor innan signeringen tar vid. Det är så kul med en uppföljare som Eld. Vi har längtat efter den. Nu ska vi se. Är det några som har hunnit läsa den än? Jag ska inte spoila någonting, jag har precis läst färdigt. Jag vill bara säga att ni har någonting väldigt roligt att se fram emot. Hade ni kunnat föreställa er att det skulle bli så stort med cirkeln? Nej, verkligen inte. Vi kan nog inte riktigt föreställa oss det fortfarande, tror jag. Det är så otroligt roligt att så många kommit hit. Vi är verkligen jätteglada. Det är fortfarande helt overkligt. Och det kanske är bra att det är, annars skulle man veta. Nu kommer cirkeln på engelska snart i juli. Den har redan hittats ut här i de nordiska länderna och Tyskland var det, va? Och den kommer på ytterligare 20 språk, tror jag. Nu när den kommer på engelska blir det en helt annan global möjlighet för folk att läsa den. Är det några personer som ni kommer att skicka den till nu? Några sådana här som ni beundrar författare eller? Vi har fått lite intressanta kontakter i filmbranschen nu. Så att vårt största mål nu är ju att försöka få iväg den till Joss Whedon och Tina Svensson. Men det är vårt hybrisprojekt. Joss Whedon är upphovsman till kult-tv-serien Buffy the Vampire Slayer. Och Tina Svensson har också skrivit för den och Battlestar Galactica med mer. Det tycker vi är jätteroligt och vi hoppas att Joss läser den och kommer med feedback. Ni har snott allt, kan man säga. Låtit den inspireras, kan man säga. Det är en egen mytologi med många, många referenser hit och dit. Det är en del av det som gör det så skojigt. Det andra jag tänkte fråga om också är... jag är stor tv-serienörd, jag vet att ni kanske också är det. Skulle ni kunna tänka en tv-serie baserad på engelsk forsk? Det var ju helt fantastiskt. Tyvärr så har vi väldigt mycket problem med filmrättigheterna där. Men vi försöker diskutera med bolaget som köpte optionerna. Någon gång i framtiden vore det underbart om det blev en film eller en tv-serie som man kunde stå för. Bra, det hoppas vi på. Ska vi se, jag som läste Eld nu, jag ska inte spoila. Men jag måste säga att det är jättekul att vi har fått fleras perspektiv i den här boken. Jag har fått veta mer ur Linneas perspektiv till exempel. Var det någonting medvetet ni tänkte på i första boken att ni inte kunde låta alla komma till tals på en gång? Dels så var det ju praktiska skäl, det hade blivit en väldigt, väldigt tjock bok om man hade fått följa alla. Men sen så finns det ju också, som alla vet som har läst cirkeln, så finns det ju skäl till att vissa inte, att vi inte får in i huvudet på vissa karaktärer. Det skulle förstöra en del överraskningar. Och sen så tyckte jag det var kul att behålla någon av karaktärerna som ett litet mysterium också. Men man kommer få veta mer om dem i den här boken. Mycket mer. Mats nickar här för er som inte ser honom. Jag vet att ni tänkte er det hela som en trilogi från början. Har det förändrat sig storymässigt under arbetets gång? Ja, man måste ju släppa fram bra idéer när de dyker upp och man kan inte planera allting från början. Så vi har hela tiden haft en grundplan för vad som ska hända varje bok. Men sen så kommer man ju på roliga idéer vart eftersom och så. Men vi bestämde slutet när vi skrev cirkeln och det tänker vi hålla oss till fortfarande. Jättekul. Tack så mycket och hoppas att ni kommer tillbaka till oss flera gånger. Och att nyckeln kommer så snart som ni bara kan. Jag ser verkligen fram emot det. Tack så mycket.